Sådär, nu börjar det bli dags för en ny natt under bar himmel. Och den här gången så har jag med mig Joel Ige som gäst. Han är manager åt Victor Luxell och artisten Rose. Han är nattklubbschef, tror jag man kallar det, på Norsen Show och Spy Bar. Jag följer honom på Instagram, Joel Ige heter han där. Och alltså det är helt otroliga fester och ibland går jag in nästan in i väggen och bara se på vilket drag det är på de där festerna. Så jag ser fram emot att få lära mig mer av Joel och hans värld. Vi har lite olika livsstilar och kanske om man har några tips på hur man klarar av en sån där livsstil. Men det börjar bli dags för oss att dra. Jag tror att Joel kommer med taxin snart så jag ska gå ner och möta upp honom. Häng på! Vi har nog så vitt skilda världar som det bara går att ha. Åh, jävlar vad nice det här är. Där har du. Där! Alltså, jag skulle aldrig kunna festa så där mycket. Men det kanske inte festar så mycket heller. Nu är Joel här. Hej! Här har vi en. Jag har funderat lite på vad egentligen hur man ska titulera dig, Joel. För du är manager. Kan man... Stämmer. Ja. Ja. Du driver nattklubbar. Stämmer också. Så man kan väl titulera mig någon form av nöjesentreprenör eller någonting. Vi har två lite olika världar kan man säga. Vi har nog alltså så vitt skilda världar som det bara går att ha. Ja. Och någonstans, vi hittade varandra en gång när på någon form av sån här klyschig kändismiddag nära Stureplan. Ja. Men där vi hittade varandra var ju när du började berätta hur du satt uppe på toaletten och bajsade. Ja, men vi pratade om just den här grejen att vi i Europa, eller västerlänningar, bajsar på fel sätt. Ja, okej. Okay. Du kommer inte ihåg det här? Nej, jag kommer inte ihåg att det var det. Förlåt, det här kanske inte är bra. Jo, det är bara kul. Men just att ha liksom foten uppe på, okay, uppe på toalettsitsen. Jag har alltid tyckt att du är väldigt fascinerande av den anledningen att jag önskar att jag levde mer som dig. Ja, och jag ser fram emot också att få lära mig lite mer om man lever mer som dig också. Mm. Så att det ska bli hoppas fint. Att vi inte kommer leva så mycket som mig på den här resan då. Vi får se. Ja, men nu hoppar vi in i bilen och beger oss iväg. Let's go. Nu är vi framme, Joel. Äntligen. Hur känns det? Men fortfarande spänd och lite nervös och lite nervös. Mm. Det ska bli spännande. Nya dagarna. Touchdown. Marvikarnas naturreservat. Här är vår modesta packning. Kan man linne under understället eller är det? Nej, det brukar finnas olika tjocklekar på underställen. 200. Ja, det är inte det tjockaste. Men det är perfekt idag. Ja, men det jag skulle ha gjort, för nu är det ganska varmt. Mm. Och nu ska vi gå och bära väskor så att då skulle jag haft... Just det, jag ska spara det här. Ja, säger du. Ja, exakt. För att jag brukar bli ganska svettig när jag går och bär saker. Så då skulle jag ha spart så att man kan ta på sig det kanske när man kommer fram. Och då har jag det här kanske då under min ulltröja. Sen när vi kommer fram. Nej, men nu, eller vad ska jag få med nu då? Antingen bara understället eller bara linnet eller... Ah, okej, okay, du tänker så. Antingen det eller i... Jag litar på dig. Här är vi nu. Där. Och sen får vi gå ner hit någonstans. Vi går in i skogen. Till vattnet. Och sen har vi antingen kan vi ha en eldplats här. Mm. Eller den här, alltså kanske lite längre bort. Ja. Ingenting. Nej, vi fixar det. Det är jättelångt. Det är vi. I alla fall så är det jättelångt. Men, ja, vi går upp här. Vi går upp. Vi går
gå med raska steg här. Försöker man hänga på. Gick. Bra jobbat. Här håller vi på med en liten bergsbestigning. Se om vi kan se någonting från toppen. Om vi hittar något bra ställe att sova på. Vi har hittat en rats. För Anton. Ja, då har jag dagens första uppdrag och det är att hämta lite ved. Ibland är man inte duglig till så mycket mer än så. Så, nu har vi hämtat lite ved och vi ska göra upp eld. Jag ska ta fram lite knivar och tändstål. Får vi se hur det går. Har du gjort upp eld med tändstål någon gång? Nej. Men kolla. Slå på ytterspetsen. På där. Ah! Där. Ah, kolla. Snyggt. Så är. Ja, hur länge tror du att du hade överlevt det? Hur länge du hade överlevt? Ja. Jag tror ändå att du är... Jag tror att du är underskattad. En vecka, tror jag fixar en vecka. Vi får se här hur det går. Det är svårt att bedöma än, men jag tror ändå att du har lite... Mardrömmen är att det här slutar att jag så här skär av ett finger och att vi avbryter. Vilket precisionsarbete det är. Ta ett litet tag innan man får in snitsen. Ja. Snyggt. Okej, vänta. Jag jämför då. Ja. Det är bra krull. Det här är bra. Väldigt fint. Det har kommit in väldigt många frågor. Jimmy är bäst. Vågar du berätta om ditt första jobb efter studenten? Vet du vem den här personen är? Ja, det var min bästa kompis på Lisebergs kaninavdelning. Så vi jobbade som Lisebergs kaniner ihop. Är det sant? Ja, men den första sommaren på Liseberg, det var nog den roligaste sommaren i mitt liv. Är det sant? Ja, men så här, man var 18 år. Men ibland så brukar jag säga att jag började min karriärbana inom nöjesbranschen med att vara Lisebergs kanin. Ja. Och jag menar, det är ändå den så här... En av de mest typiska symbolerna för Göteborg. Alltså så här, Lisebergskaninen. Den är någonstans där uppe bland Poseidon, spårvagnar och jag vet fan. Håkan liksom. Hellström kanske. Ja, Håkan Hellström. Absolut Håkan Hellström. Var det så du kom in på liksom, nöjesliv? Som du säger så har jag väl alltid strävat efter att jobba med saker som är kul och inte känns som jobb. För annars så klarar jag inte av det. DJ fick vi inte med i presentationen. Ah, hur kunde vi missa? Jag har varit verksam DJ i 12 år eller någonting. I början när man fixar fester och sånt så är man så himla beroende av den som är DJ. För den som är DJ är den som påverkar hela festen. Och då var det en sommar som jag bara, nu måste jag bli lika bra på det här som... De DJ-serna som jag anställer eller tar in på jobb. För jag kan inte sätta krav eller jag kan inte ge ens feedback på hur de borde göra sitt jobb om inte jag själv kan göra det lika bra, var min inställning. Så på den vägen var det helt enkelt. Mm. Ja, men som DJ, vad är de viktigaste grejerna för att det ska bli bra drag? Ja, men till exempel om man spelar på ett bröllop, då vill du... Då är väl oftast liksom trixet att alltså om man får brudparet att dansa, då dansar alla andra. Alltså så här. Och därför brukar jag alltid säga till, ni måste skicka era 10 favoriter om jag nu får fram och spela på ett bröllop och sånt. Att veta lite vilka det är man spelar för. Känna sin publik. Mm. Och typ att vara ödmjuk inför att man kanske inte är där för sin egen skull, utan att man är där för de som ska dansa skull. För det känner man ibland, att ibland så är det vissa DJ som kör sina favoriter. Ja, verkligen. Och vissa DJs är kanske
helt briljanta på att veta vilken musik som kommer vara ascool om ett år. Så folk går dit och lyssnar på det för att lära sig och sådär. Men det är ju bara olika personer som gör saker av olika skäl. Och det är inget fel i det. Det är bara att jag är en person som kanske vill att folk ska dansa då. Om jag väl nu spelar skivor. Och då får man lite ta ur sig själv ur liksom ekvationen. Ska vi börja göra upp lite eld? Ja, det tycker jag. Men det här ser inte bra ut. Nej, men det där kommer vi långt på. Vi har så vi klarar oss nu. Då tar man den här. Börja uppifrån och dra hela vägen ner. Jävlar, fett. Ja. Det är en månskillnad här. Ja, men lite kanske. Ja, visst. Kolla. Exakt. Precis, hela vägen uppifrån och hela vägen ner. Mm. Så mitt i där det är som mest. Ja. Där har du den. Där! Då tar du den. Nu, då tar du den. Lägger vi på den där borta. Då ska den den på. Ja, nu är det snyggt. Så. Bra jobbat. Tackar. Nu har vi en bra eld. Ja, det här är mysigt. Det här är väldigt mysigt. Är du också bakis som alla andra? Ja, gud. Ja, det är jag. Ja, verkligen. För jag tänkte, för om jag skulle vara bak... Alltså, jag skulle aldrig kunna festa så där mycket. Men du kanske inte festar så mycket heller. Ser det ut som att du festar? Eller gör festar du mycket också? Alltså, min teori på det där är väl att typ, om man jobbar med fest och festar parallellt med det, man tar inte stryk på samma sätt. Man... Fast det kan också vara liksom bortförklaringar, men det jag märkte under pandemin, om jag får en analys utifrån det, när jag helt plötsligt fick testa på en väldigt rolig grej, vilket var att så här, typ på en lördag gå ut med kompisar och kanske bara dricka öl och se vart kvällen tar den, och att inte vara skarp i huvudet under tiden, alltså att inte vara så här, ha jobb liksom... Det är liksom bara stänga av jobbdelen och bara gå ut av kul. Ja, men alltså, av anledningen att nattklubbar var stängda. Ja. Jag har inte provat på det, att bara vara ledig en lördag i landet där man bor och bara gå ut och ha kul. Alltså, och det är jätteroligt. Det var första gången. Ah, shit, vad grymt det. Jag har alltid varit så här, men jag jobbar ju på helgerna, så bara hur orkar ni vara ute varje helg? Liksom? Ja. Alltså, vad gör ni på mitt jobb varje helg? Alltså, så här, lite, men då märkte jag att den grejen blir man ju väldigt bakfull av. För då, ja, men det är, man festar på något annat sätt. Det är min lilla analys på det. Men vad är det som är skillnaden då? Att kvällen är längre? Ja, eller skillnaden att man... är att man liksom så här, ah, men shit, nu måste jag fokusera lite en timme för den här jobbgrejen. Alltså så där, jag vet inte, det blir en annan grej. Eller? Mm. Svaret på hur jag orkar jobba med och festa och ständigt leva i fest, det möjliggör ju att jag får göra lite vad jag vill. Eller, alltså så där, att jag kan... Jag har ett flexibelt liv där jag kan bestämma lite vart jag ska vara nästa vecka och sådär i veckodagarna. Och det är också att det är en, liksom, någonting jag känner att jag är bra på och sådär. Och det är ju en kick i sig. Men ja, jag kan åka ut en tisdag eftermiddag och lära mig att elda med dig. Det kanske inte hade gjort om jag valde att gå någon yrkesutbildning och... ha ett heltidsjobb som kanske hade haft massa andra fördelar och gjort att jag kunde leva ett hälsosammare liv kanske. Men det, ja. Sen jag tycker om att ta ett glas vin och då kan jag ibland dricka två glas vin och sen så vaknar jag upp dagen efter och känner mig så jävla bakis. Ja. Två glas vin bara. Ja. Och då undrar jag, liksom så här, vad har du för knep? För att ibland festar du typ 3 dagar i rad. Mm. Vad gör du dag 3 när du vaknar upp och ska ladda upp? Har du något? Hur kommer du igång? Det finns ju problematiska sätt att se på det, som att till exempel, det rekommenderar jag inte till någon, men det är ofta första kvällen som är jobbig. Alltså första bakfyllan är jobbig, andra är inte lika jobbig. Tredje känns inte då. Men sen så är man ju också helt dysfunktionell i huvudet veckan efter, så det är ju på bekostnad av sånt. Och man orsakar väl massa hjärnskador och sånt. Men där gjorde jag ett experiment för mig själv 2018, och då jobbade jag nattklubben ett helt år utan att dricka en droppe alkohol. Är det sant? Och det var bland det mest utvecklande jag gjort, för att typ man tvingade sig själv till att så här,
lära sig att bara, ah, men just det, jag är på ett bröllop nu. Jag måste ju dansa. Alltså så här, mm. Men det kanske man inte gör nykter så himla ofta. Det är inte alla som gör det. Nej. Alltså så här, jag kan inte gå ett halvår utan att dejta någon. Då måste jag gå på en dejt utan att dricka en öl som många gör. Alltså så här, det är så mycket sådana grejer. Ta ett glas är en klassisk dejt. Exakt, det är det. Och bara, nej, men du får göra det utan det liksom. Och det var bland de mest utvecklande sakerna jag gjort som människa. Eftersom att så här, ja, jag började festa väldigt tidigt, alldeles för tidigt. Alltid haft med det i liksom någon del av min identitet och så. Mm. Och då är det, ja, det var skitfett. Men bestämde du då för nu kör jag ett år utan? Jag var utbränd väldigt länge, i närmare ett år. Så gick jag hos en terapeut. Om du liksom gått in i väggen så är det ju mer eller mindre omöjligt att återhämta sig om man håller på att dricka alkohol och festa, ja, och festar överlag. Liksom. Då, egentligen första perioden då var det att vi sa typ 3 månader. Och när jag hade gjort 3 månader så var min terapeut och sa så här att amen, det känns som att du är stressad över att de här 3 månaderna är över. Liksom, snarare än att du så här, ska du inte bara köra lite längre, och då gjorde jag det. Och så körde jag ett halvår och det var... Ja, men efter att ha varit utbränd länge och liksom kommit ner på en botten där jag trodde att jag inte skulle kunna fortsätta jobba med det jag gjorde. Och det var liksom långt innan så här spybar och sådär. Då var det en väldigt viktig del i att få tillbaka mitt så här självförtroende rent så här yrkesmässigt och bara personligen i att så här, jag kan fortfarande vara bra på saker och hela den grejen liksom. Så bra terapeut som fick dig att förlänga det då? Ja, hon är grym. Hon heter Daniela Gordon. Rekommenderas varmt. Mm. Så jag har mycket att tacka henne. Mm. Det blir varmkorv till kvällsmat. Oj, vad lyxigt. Åh, jävlar vad nice det här är. Tycker du om det här? Ja. Men jag sa att vi skulle äta så enkelt som möjligt och det här är värsta lyxmiddagen. Det här är ju liksom, om vi hade fått välja det goda så hade jag typ tagit det här. Är det så? Ja. Det var nice. Ketchup, senap. En tidlös klassiker. Gud vad gott. Det är bra. Ja. Skål, tänkte jag säga. Det här var sjukt bra. Det blir ett par till, så. Ja, kul. Topp 10 godaste jag någonsin ätit. Det är ändå bra. Nice. Eller hur? Att kunna sitta där nu. Härligt att du ville följa med. Ja, det är helt underbart. Tack. Tack själv. Men det blir en rematch. Ja, 100%. Det var väldigt kul att det var väldigt... Alltså, det var ju verkligen en spännande match. Ja, verkligen. Ja, men vi tar en match till i alla fall. Det är revansch här på gång. Mm. Och nu är det ombyte... Jag vet att han vinner första. Och nu är det ombyte roller. Mm. Så nu får ni hänga med på den här. Då får vi se hur Joel öppnar upp här. Startar med bonden framför kungen. Mm. Apropå schack så är det någon som undrar... Nicarovian. Vilken öppning ska du satsa på i Stockholm City Chess Festival? Min schacklärare har varit väldigt hård på det att E4 är det bästa. Mm. Det är alltså när du öppnar med bonden framför kungen. Kungen, ja. Precis. Den ger flest
alternativ att gå vidare. Mm. På den nivån jag är, vilket är att jag inte är så duktig, då är det bättre att köra på det som statistiskt sett är bäst. Liksom. Men är Stockholm City Chess Festival den festivalen som du ska ha? Du har blivit mediapartner på denna festival, per automatik. Och ungefär, det här får väl bli hela PR-planen helt enkelt. Så skriv till mig på Instagram om ni vill med på en schackturnering. Joel ligger på Instagram. Men det är viktigt att ni inte är för duktiga, för det är en amatörturnering ändå. 86 Elin undrar, står din karriär i vägen för några drömmar du har? Ganska djup fråga. Jättemycket av drömmar jag haft har med min karriär att göra. Men jag drömmer om mer än så. Men vad då till exempel? Jag vill en vacker dag ha en familj och sådär. Det är liksom verkligen en dröm. Så det är en ganska vanlig fråga. Är du singel och har du flickvän? Är liksom ganska många frågor. Smickrande. Jag är singel och jag har, och det ena går ju hand i hand med har varken flickvän eller... Vad trivs han bäst med, alltså du bäst med? Manager eller driva krog? Jag tycker kombinationen är jätterolig. Så här, för att jobba med krog eller uteställen eller klubbar och sådär. Varje helg får man belöning i form av att man ser resultat. Man ser så här, oj vad kul det var ikväll för alla. De hade jätteroligt och så går de hem. Och sen så om man istället jobbar med artister och musik och sådär, då jobbar man ju mycket mer långsiktigt. Så då kanske man får se frukten av arbetet ett år senare. Man börjar planera för en artist som ska ut på turné 9 månader innan, kanske mer. Och sen så är det först när man ser artisten gå upp på scen nästan ett år senare som man så här, får belöningen. Och kombinationen av de två sakerna är perfekt för mig. Mm. Då har vi Joel. Du kan välja på... Yeah. Rött kanske. Love eller Three Ginger. Ja, men Love är väl härligt. Ja, den kommer jag också ta. Ja. Vi kanske ska gå och hämta lite mer ved också. Ja. För vi är på det sista. Hur drar du gränsen vid yrkesrelationer och privata? Mm. Vart drar man den gränsen? Jag tror inte att det finns en gräns man behöver ta. Jag tror bara att det man behöver vara förberedd på är att när det är yrkesrelationer, så även om man så mycket som älskar varandra och verkligen gör någonting ihop och brinner för det, så kan det verkligen ta slut den dagen man inte jobbar ihop längre. Och då måste man vara förberedd på att en människa kanske inte finns i ens liv längre. Vad är det roligaste med att jobba med Victor Leksell? Det roligaste att jobba med Victor Leksell är att han är en människa som man bryr sig om och som man vill väl och som är så jävla duktig och grym. Men hur länge har ni jobbat liksom nu? Sen 2019, så 3 år. Den första gången jag och Victor hade interaktion, det var egentligen att jag hade hört hans... nu släppte singel Tappat och tyckte den var grym. Och så bara, vem fan är det här? Och så gick in och så bara, shit, han är från Göteborg. Och då skrev jag till honom på Instagram att bara, se till om du behöver hjälp med någonting. Sådär, för jag såg att han var helt ny och liksom, om man har släppt 2 låtar så kanske man såhär behöver fråga typ, hej, vart kan man ha releasefest? Eller bara råd typ, för det är jättemycket som är skitsvårt om man är ny i branschen. Så, och jag hejar alltid på göteborgare. Jag vill alltid att Göteborg ska lyckas. Så många fina tillfälligheter som ledde till det. Det var väldigt bra timing och det var en grym match. Så, ja, det är jag väldigt glad för. Så nu är frågan, om vi ska fortsätta schackpartiet nu eller imorgon bitti? Vi kan fortsätta imorgon till frukost. Men tänk om du smiter upp i sovsäcken i natt och liksom alltså, ställer om. Den smiter upp i natt, då är världen vinst. Ja, det är så jobbigt. Ja, men då fortsätter vi med schacket imorgon. Och så bäddar vi ner oss, för nu är klockan typ 11:30, va? Ja, det är helt sjukt. Ja, det är faktiskt helt sjukt. Kolla, jag provar det här. Ja. Fy fan vad nice. Visst är den skön? Ja, det är underbart. Den där klarar liksom också minus 18. Man kan sova på snö och allting. Gud vad mysigt.
Hur har du det? Jättemysigt. Är det kall? Nej, absolut inte. Jag har en väldigt bra sovsäck. Och... Jag kan inte tänka mig någon mysigare sätt att sova på. Vi får se hur länge vi sover då. Det är bara att väcka mig om det är något. Jag kommer sova som en stock och jag ber som sagt om ursäkt om jag snarkar för mycket. Ja, du lägger på precis lagom av sånt att jag inte kan knuffa på dig. Exakt. Men det här ska bli mysigt. Tack för en trevlig dag och att du ville följa med, Joel. Det är jag som tackar. Godnatt, Jonas. Så gott. Vi ses imorgon. Lite kallare natten än jag trodde. Jag var lite orolig att Joel inte skulle sova, men han sov i alla fall. Jag ska smyga upp och jag vet inte om det går att smyga när man ska sätta igång en eld. Sen kommer nog att vakna snart också. Har du sovit som en stock? Jag har sovit som en stock. Det tror jag tog lite tid att somna bara. Mm. Kombinationen av att jag har tinnitus. Och att man ständigt är uppkopplad och sådär. För att sova så lyssnar jag på Harry Potter. Och spelar schack samtidigt. Ja. För att bara så här. Då försvinner alla liksom. Då försvinner alla tankar och så. Och så bara, och då somnade jag jättesnabbt. Men här har vi ingen telefon med oss. Det tog typ en halvtimme. För att man låg och tänkte på saker om livet och så. Och det var ju mysigt. Mm. Är du sugen på lite morgonkaffe? Absolut. Då gör jag så att vi har en liten eld. Skönt med en liten morgonsol. Det är fantastiskt. En kopp. Två koppar. Är du på nästa drag? Mm. Det är ingen som har varit uppe och ändrat om, va? Verkligen, och två väldigt bra matcher. Ja, men det var jäkligt kul. Verkligen. Duscha och använda som handduk efter, då borde jag kunna torka, eller? Ja, och om du har ull underställ, det kan man dra på sig. Efter man bara... Ja, så blir man ganska torr. Sen blir jag ju så varm efter det. Ja, man vaknar till och kommer igång och kör. Ja, men då kommer jag göra det. Snyggt. Ja, härligt det såg ut. Hur känns det? Som det mesta som är bra för en här i livet har jag lärt mig att skönt när det är allt. Den här frågan är lite återkommande, Joel. Att vara liksom en person i Stockholms uteliv, hur återhämtar du dig bäst? Det vi gjort nu liksom att fixa lite ved och att alltså så här, det funkar väldigt bra som återhämtning för mig. Jag önskar ju det här varje söndag egentligen. Men du sover mycket när du kan?
Jag försöker. Nu känns det som att jag inte har hunnit sova på en månad. För jag har varit liksom iväg och allt möjligt. Korv till frukost och vakna till en soluppgång. Vad fan mer? Behöver man, Jonas? Det är en riktig korvfest tänkte jag säga. Hur känner du nu då efter en natt? Underbar himmel. Jag känner mig så redo för att ta mig an en lång, lång dag. Är det så? Nej, jag känner mig så himla utvilad faktiskt. En annan vanlig fråga är, hur gör man för att komma med på listan? Det första är väl att man måste ju inte ha gästlista för att komma in på nattklubbar och så. Man kan också bara se till att gå dit tidigt liksom, innan det är totalt kaos. Mm. Det är väl första tricket. Sen brukar humor funka också. Vissa människor som skriver till mig, de skriver väldigt roliga saker. Och då är det så här, ja. Det är klart du ska vara där i helgen. Mm. Det kan vi inte missa. Alltså så där. Vad tyckte du om korv i kopp? Mm. Jag skulle säga att det var lika bra. För det var en väldigt... Man var ju lite hungrig nu på morgonen, även om jag inte kanske erkände det. Mm. Jag håller med. Det var skönt. Jag får i sig lite. Nu börjar det bli dags så. Det ger sig av. Ja, det känns bitterljut. Nu har vi packat ihop. Vi har ätit korv i kopp. Jag fick spö i schack här nu på morgonen. Så det, för mig var det ingen toppenstart på dagen. Men, men vi har haft det fint ändå. Kolla vilken fin plats vi har sovit på. Helt spegelblankt var det i morse också. Och nu ska vi bege oss hemåt. Viktiga möten på gång. Det är så sant. Jag hittar bilen. Lite anfad. Det är ganska ordentligt anfad. Där, nu är vi tillbaka i stan. Och jag tror att vi har hunnit till i tid till ditt möte också, Joel. Ja, vi är 10 minuter sena, men det är ju typ 5 minuter tidig i min värld, så jag är på rätt sida av dagens schema. Jonas, tack för detta. Tack för att du ville följa med. Ja, det är jag som tackar. Mm. Ja, jag vill, stort tack. Och fint att få hänga med dig också. Jag blir glad att tacka dig. Detsamma. Och för att lära känna dig lite bättre. Och vi har, eftersom det står 1-1 i schackmatcher, så har vi ett underbart svepskäl till att sova underbar himmel en gång inom en överskådlig framtid. Ja, igen. Grymt. Ha en fin dag. Detsamma. Tack för att du följde med. Hej då allihopa. Hej då allihopa. Så ses vi snart på nya äventyr. Ha det bra, Joel. Så, nu har vi släppt iväg Joel på sitt möte. Jag ska också åka iväg, parkera bilen och ta tag i min jobbdag. Jag känner mig skönt, utvilad. Det var fint att få hänga med Joel, lära känna honom bättre. Jag har fått upp lite schacksug igen. Så nu kommer jag ligga i hård träning. Eftersom det står 1-1 i matcher så måste jag träna upp mig här nu inför vår tredje och avgörande match. Vi ses snart på nya äventyr. Ta hand om mig.